inte neka, förstår du? Så fort vi har gift oss, då kan vi dra utomlands, förstår du? Värsta kriminella, liksom. Johanna Möller är den mest omtalade kvinnan i Sverige som aldrig någonsin kommer att komma ut från fängelset igen. Det här måste vara den största rättsskandalen i modern tid. Vilket gör att den här kvinnan, då, 42-åriga kvinnan, hon blir ju en av de absolut värsta kvinnliga brottslingar vi har hört talas om i det här landet. Jag kan inte påminna mig något liknande ärende överhuvudtaget. Detta är historien om Johanna Möller. Johanna Möller föddes den 15 januari 1975 och var till en början en duktig tjej som skötte skolan, gick på gymnastik och var en skötsam person. Fast väl i hemmet var det helt annorlunda och trivdes inte med sina föräldrar. Och från att då vara en snäll, omtänksam person ändrades hela hennes personlighet i högstadiet. Började då trotsa sina föräldrar och var en väldigt elak person i och med hon fick aldrig någon kärlek i hemmet. Fick aldrig beröm eller någonting sånt och ville därför ge samma medicin tillbaka till sina föräldrar som då heter Anki och Göran. Dock är inte detta hela sanningen. Utan det var bara hennes synvinkel på hur hennes liv har varit. Fanns ingen i familjen eller nära anhörig som höll med om detta utan sa att Johanna snackar bara skit. Det var absolut inte så. Föräldrarna visade mycket kärlek och beröm och Johanna var en person som inte kunde göra något av dessa sakerna. Utan saknar empati, är känslokall och kan endast återspegla andras känslor. Så om folk i Trom skrattar exempel så skrattar hon på ett falskt sätt tillbaka. Det var inte en naturligt skratt. Och det var samma sak om någon grät, var arg och så liknande. Hon härmade bara deras känslor. Under denna dokumentären så kommer jag visa hennes, pojkvännens, familjens synvinkel på alltihopa detta. Men jag kommer också lägga fram hur sanningen egentligen ligger till. Jag kommer även berätta hur långt hon kommer gå och kasta sin egna familj under bussen för att då rädda sitt egna skinn. Och detta är ju bara några fåtal saker om varför hon är den mest hatade kvinnan i Sverige. Och även idag så försöker hon rädda sitt egna skinn. Inte genom att skylla på familjen och liknande saker, utan denna gången kontaktar hon Joakim Lundell och vill att han ska rädda hennes skinn. Men den biten kommer jag prata mer om senare. Låt oss börja med dokumentären. Vid högstadietiden hoppade hon av skolan och ville istället tjäna pengar och inte slösa bort sin tid där. Och sökte då många olika sorters jobb för att då få en sorts karriär. Det var bland annat som personlig assistent, ville starta eget företag och jobbade med olika saker genom åren fram tills hon blev 18 år gammal. Då fick hon sitt första barn och 2 år senare fick hon ett barn till med samma pappa. Detta förhållandet fungerade inte överhuvudtaget och de valde att gå skilda vägar. De var goda vänner men de kunde inte leva tillsammans. Och för att få ekonomin att gå runt valde hon att göra en utbildning inom socionom och jobbade senare på ett socialkontor i ungefär 8 års tid. Och träffade till slut en ny man som heter Aki som också hade egna barn och tänkte att detta förhållandet det kommer nog fungera bättre. I början så funkade förhållandet väldigt bra. Men precis som många andra förhållandet så går det alltid upp och ner. Det är ganska vanligt. Däremot så var denna relationen inte ett vanligt förhållande utan döljer sig en mörk hemlighet som ingen annan vågade tala om förrän det var för sent. Under tiden förhållandet då började gå neråt så kunde det vara mycket bråk i alla fall. Där Aki kunde lämna hemmet och kom tillbaka efter några timmar eller efter någon dag. Det var ganska vanligt att det hände så. Och en av sakerna som de bråkade väldigt mycket om på slutet, det var just ekonomin. Johanna hade väldigt svårt att kunna leva ett vanligt liv. Där lönen då går till hyra, mat till barnen och så vidare. Med tanke på att de hade flera barn ihop och sådana saker kostar väldigt mycket pengar. Så istället för att då lägga pengarna på barnen valde hon att ut och resa, köpte smycken, kläder och lönen kunde vara slut redan efter 10 till 15 dagar. När pengarna väl var slut försökte hon även ta Akis pengar och ringde även sin pappa för att utnyttja honom för att få mer pengar. För Göran älskade ju henne väldigt mycket. Det är ju ändå hans dotter och det är klart man älskar henne oavsett vem hon är. Därför valde han också att skicka pengar till henne. Sen var det ju så också att Johanna spelade väldigt mycket på hans känslor. Just det med kärleken, men visste också vilka punkter hon skulle trycka på för att få fram pengarna.
Flera gånger om så ringde hon sin pappa och berättade att Aki, han är väldigt farlig, jag är rädd, han hotar mig, snälla kan ni hjälpa mig, kan ni hämta mig så jag kommer härifrån. Och när föräldrarna då gjorde sig redo, skulle köra och hämta henne, så ringde hon alltid tillbaka och sa att nej, skitsamma, hämta mig inte. Då kommer Aki bli ännu mer arg och han kommer följa efter oss och snälla stanna hemma. Så Göran var ju en väldigt kärleksfull pappa. Även om han inte fick någon kärlek tillbaka överhuvudtaget så älskade han henne mer än något annat. Och föräldrarna blev väldigt sällan inbjudna till deras lägenhet. Och när det väl skedde kände föräldrarna sig som att vi är inte inbjudna, vi ska inte vara här. Det var lite som en känsla av att du går på en fest där ingen människa vill ha dig. Lite av den känslan kände föräldrarna. Johanna och Akis förhållande, det gick ju bara neråt, det fungerade nästan inte överhuvudtaget. Och med tanke på att hon då sa till sina föräldrar att jag är väldigt rädd, snälla kan ni hjälpa mig, så valde Göran att köpa en lägenhet till henne som hon då kunde flytta till. För att hon då skulle känna sig trygg så att säga. Bara något år efter hon hade fått den här lägenheten så valde hon att gifta sig med Aki istället. Om hon nu var så fruktansvärt rädd för honom, varför gifter våran dotter sig med henne i så fall? Det var ju sådana saker som föräldrarna undrade över. Och detta krossade ju föräldrarna. Blev väldigt ledsna, besvikna och visste om att Johanna har lurat oss. Allting hon har sagt till oss har bara varit en lögn för att då få tag på våra pengar. Men Johanna brydde sig inte överhuvudtaget om vem hon sårade. Utan var bara väldigt glad över att jag har lyckats lura folk på pengar. Men det var ju inte så att de valde att separera, gå skilda vägar eller någonting sånt. Utan den mörka hemligheten som detta förhållandet hade skulle snart komma upp på ytan. Johanna bestämde sig då för att åka till en sommarstuga som föräldrarna ägde. Där både Aki, 2 av barnen, skulle följa med och spendera en helg. Alltihopa skulle vara en mysig helg där man då åt god mat, hade mysigt med varandra och skulle spendera tiden som en bra familj. Tyvärr så funkade inte detta överhuvudtaget utan paret började bråka i vanlig ordning ute på bryggan vid stugan. När paret då har bråkat ett tag så väljer Johanna att ta in barnen, gå in och natta dem klockan 8 på kvällen. I och med hon vill inte bråka någonting mera. Och senare skriver hon sms till Aki flera gånger om han lugnat ner sig. Kan jag komma ut så vi kan prata med varandra? Men hon fick aldrig något svar. Aki brukade ju försvinna antingen några timmar eller någon dag när de väl hade bråkat, så antog att han har kanske åkt härifrån en stund. Johanna väljer då att gå och lägga sig. Dagen efter tar hon hand om barnen, leker med dem, allting sånt. Och ju mer timmarna går denna dagen börjar hon bli mer och mer orolig och tänker, men var är min man någonstans? Och valde då att gå runt överallt för att leta upp honom och se var kan han vara någonstans. Och märker då att ena båten som är där, den är borta. Och hans mobil, den ligger på ett bord ute på bryggan. Johanna tycker att detta är väldigt konstigt. Var är han någonstans? Mobilen är ju här, men var är min man? Efter hon har letat ett tag så hittar hon Aki och han ligger då vid stranden. Han rör inte på sig och förstår att han har gått bort till andra sidan. Johanna blir ju väldigt ledsen, ringer till polisen och berättar vad det är som har hänt. När poliserna väl kommer dit så bryr hon sig inte överhuvudtaget om vad som har hänt när poliserna berättar att han har gått bort till andra sidan. Utan det var lite som att prata om färg som torkar på väggen. Så intressant var det för henne att hennes man hade gått bort. Och saken var ju den också att anledningen till varför detta paret valde att åka till denna stugan den helgen, det var inte bara för att mysa och ha det trevligt. Utan det var så här att Aki hade träffat en annan tjej vid sidan om och Johanna visste om det här. Han planerade på att flytta ihop med henne istället och då lämna Johanna. Sen vad som hände vid denna sjön, det kan vi bara gissa oss fram till. Men allihopa vet ju såklart svaret redan. Poliserna vill i alla fall tala med ena dottern gällande olyckan som då hade hänt vid sjön för att se vad har hon att säga om det här. Och hon säger själv att nu har mamma lyckats med sitt mål som hon har försökt att göra ett tag. Så alla barnen visste ju om vem det var som hade gjort så att Aki försvann. Med tanke på att Aki var en duktig simmare, gick till gymmet flera gånger i veckan, så varför skulle han drunkna där det bara är 1 meter djupt? Det låter väldigt skumt, det är någonting som inte stämmer här. Dock så fanns det inte några bevis som kunde binda Johanna till att hon hade gjort någonting mot honom. Utan allting lades ner och ansågs att
Det var en olycka som hade hänt. Och ingen annan vågade såklart säga någonting till poliserna med tanke på att barnen blev ju hotade utav Johanna. Skulle poliserna, eller vem som helst, fråga vad som hände med Aki, skulle de säga att han hade stort narkotikamissbruk, han hade dåligt hjärta och många sådana olika saker. Såklart så visste ju Akis föräldrar redan om vad det var som hade hänt. De hade ju redan listat ut att det var Johanna som hade gjort det här. Hans föräldrar valde då att ringa polisen och berätta om den mörka hemligheten som fanns i detta förhållandet. Som jag berättade innan så ringde ju Johanna sina föräldrar och sa att han är aggressiv, han hotar mig, ni måste rädda mig och ja, alla de sakerna. Det var helt tvärt emot. Det var Aki som ringde sina föräldrar och sa att hon är väldigt aggressiv, hon hotar mig, jag är väldigt rädd för mitt liv för snart kommer jag kanske inte finnas mera så ni vet. Och vågade såklart inte lämna henne för han visste ju om vad som skulle hända i så fall. Och ena dottern berättade ju att nu har mamma lyckats med det hon velat göra förut. Anledningen till varför hon sa det var för att det var en speciell sak som hände när de var ute på resa. Paret hade då valt att resa utomlands med barnen, började bråka i vanlig ordning, men istället för att då skrika och gapa på varandra valde Johanna att ta en spruta och sätta i armen på honom. Sen vad som fanns i sprutan, det vet ingen riktigt om det var gift, droger eller vad som nu fanns i den. Med tanke på att när hon satte sprutan i armen så satte den sig i musklerna eller i någon sena och därför kom aldrig giftet eller drogerna ut i blodet. Och denna händelsen visste hans föräldrar om men blev tillsagda att ni får absolut inte ringa polisen. Det kommer bara bli mycket värre. Fastän de grävde i detta, ringde polisen, berättade alltihopa, så sa de bara att det är bara en olycka. Vi kan tyvärr inte göra mer åt saken. Och hatet Johanna har för sina föräldrar kommer bara växa mer och mer ju tiden bara går. Bara för små anledningar som hon inte klarar av att höra. Och detta hatet kommer bara växa och växa fram till 2017. Då händer det någonting som gör att hon blir den mest hatade kvinnan i Sverige. När någon mister någon person så det första man tänker på det är ju inte pengarna. Det finns inte någon människa som vaknar upp dagen efter och tänker att nu ska jag ha pengar för min mans livsförsäkringar. Eller det beror sig på. Heter du Johanna Möller så pengarna är det första hon tänker på. För 2-3 dagar efteråt så ringde hon till Försäkringskassan, ville ha ut sambos pengar till sitt konto. Försäkringskassan förstår ju att det är ju någonting som är skumt här. Vem ringer egentligen 2-3 dagar efteråt och vill ha ut pengar? Det brukar ta flera månader, ibland flera år innan någon vill ha ut dessa pengarna. Såklart börjar de undersöka hans livsförsäkring och upptäcker en sak som är väldigt skum. Det var Johanna som hade skaffat denna försäkringen till honom utan att han visste om överhuvudtaget om att denna existerade. Och pengarna som skickades in till denna livsförsäkringen, det kom från hennes konto. Och e-mailadressen som registrerade denna, det var ju hennes e-mailadress. I och med Försäkringskassan såg detta, då blev hon såklart nekad att få dessa pengarna och fick inte en enda krona för detta. Någon vecka efter detta så skulle hennes föräldrar passa barnen medan Johanna skulle ut på några ärenden. Väl i lägenheten ser Anki att det ligger fullt med papper överallt på ett bord i lägenheten och blir ju nyfiken och kollar vad är det för papper som ligger framme. Det var då papper från polisen gällande undersökningen om vad som hade hänt Aki denna kvällen. Och får då se att det handlade aldrig om att han hade något dåligt hjärta plus att händelsen hade hänt vid deras stuga. Johanna hade aldrig berättat om var detta hade skett någonstans. Anki blir såklart väldigt arg, ledsen över att varför berättade min dotter inte var det hade hänt någonstans. Och har även sagt nu i efterhand att jag visste om att det var inte någon vanlig drunkning som hade hänt. Utan visste om att deras dotter är väldigt aggressiv, elak och kan vara en farlig person. Om vi nu spelar fram tiden ett tag så startade i alla fall Johanna ett eget företag tillsammans med en vän. Företaget som hon då skapade tillsammans med en vän, det heter då Pangelius. Dessa 2 personerna skulle då hjälpa flyktingar som då kom till Sverige att de ska få boende, de ska få mat och alla de sakerna. Och under första året de startade detta företaget så tjänade de in hela 28 miljoner kronor. Det är väldigt mycket pengar. En av killarna som flyttade dit heter Mohammed Rajibi och hade först varit i Malmö men blev senare flyttad till Arboga istället och var bara 20 år gammal. Väl här så trivdes Mohammed bra. Hade bra kontakt med alla de han bodde tillsammans med. Var inte bråkig överhuvudtaget. Och fick även så pass bra kontakt med Johanna att hon sa till honom att du kan flytta hem till mig istället. Du behöver inte bo här med de andra utan kom hem till mig istället. Och det tog inte speciellt lång tid innan dessa 2 personer
personerna blev ett par också. Och sen var ju planen den också att dessa 2 personerna skulle gifta sig. Anledningen till varför de skulle gifta sig var ju för att Mohammed kunde i så fall få sin familj att komma till Sverige också. Väl vid 2016 stängdes hela detta företaget ner och de som bodde där, de fick ju skaffa egna boende såklart. Och det som är det sjukaste utav alltihopa var att hennes egna son som också bodde i lägenheten blev utskickad därifrån. Hon sa till honom att stick härifrån, du kan klara det på egen hand. Nu ska vi bo här, jag vill inte ha dig här. Detta är inte första gången hon kastar sin familj under bussen för att rädda sitt egna skinn eller för att hon ska ha det bra. Jag kommer att berätta om fler sjuka saker som hon gör med sin familj som ingen normal människa skulle göra. När de då hade bott i denna lägenheten ett tag så ville Johanna sälja denna lägenheten och ta alla dessa pengar som man kunde få för denna lägenhet. Dock så gick inte pappan med på det här överhuvudtaget i och med han hade betalat den. Hon ägde bara 5% utav lägenheten och han hade 95%. Skulle lägenheten säljas då ska han ha i princip alltihopa. Och just detta gjorde att Johanna och Göran bråkade väldigt mycket gällande dessa pengarna. Hon blev fruktansvärt arg på sin pappa bara för det. Göran visste ju såklart om att hennes son hade blivit utskickad och tyckte inte om det överhuvudtaget. Därför valde han att sälja lägenheten och sa till Johanna att jag vill att du ska flytta ut om 6 månader. Jag vill inte ha dig i min lägenhet. Och just detta gjorde att hennes hat växte mer och mer och snart så kommer hon bli Sveriges mest hatade kvinna bara för att hon inte får som hon vill. Och jag kan aldrig någonsin förstå hur en människa kan göra en sån sak som hon gjorde. Väl vid 2016 i alla fall så hände det en skandal som fick många att bli väldigt förvånade. Speciellt familj och vänner såklart som då kände Johanna. För en dag så skrev tidningarna om en sak som Johanna hade gjort som egentligen inte skulle komma ut. Men 2 pojkar som bodde i hennes lägenhet valde att ringa tidningen och berätta om hur det ligger till. Det står då i tidningen att våran chef tvingade oss till att ha vuxenmys med varandra och filmade alltihopa. Johanna tvingade alltså dessa människorna som bodde där att ha vuxenmys, filma alltihopa. Skulle någon neka och inte vilja göra det kommer hon ringa Migrationsverket och säga att de ska inte vara kvar i Sverige, skicka hem dem till deras land igen. Såklart blir ju dessa barn eller ungdomar väldigt rädda och vågar inte göra någonting annat än att lyssna på henne. Såklart nekar hon alltihopa, försöker även flytta fokuset från sig själv till någon annan. Och säger då till tidningarna och allihopa att det är ju min dotter som har gjort det här. Kan du inte se det? Det är ju inte jag på dessa videos. Det är min dotter som har gjort det här. Hur kan man ens göra så mot sin egna dotter? Jag fattar inte det. Det är så sjukt. Men polisen kan inte göra någonting åt saken utan Johanna går fri från dessa anklagelserna. Med tanke på att ingen vågade vittna om detta. Och jag förstår dem. De 2 personerna som ringde tidningarna och berättade om det här, de blev påhoppade utav 10 stycken personer och de fick ju smaka så de teg om man säger så. Sen vem det var som skickade dessa 10 personerna på dessa grabbarna, det vet vi alla redan om vem det var. Men tack vare den händelsen så blev hon i alla fall utskickad från sitt företag. Hon fick inte vara kvar där längre. Så nu hade hon ingen lön. Försäkringskassan betalade inte ut en enda krona till henne. Hon hade inga pengar överhuvudtaget just nu. Och därför valde hon istället att ta ett lån ifrån banken på 280 000 kronor för att då klara sig. Med tanke på att det finns ju inget företag som vill anställa henne efter en sån skandal. Och nu kommer det som får bägaren att rinna över för Johanna. Som kommer göra att, hon gör något fruktansvärt. Föräldrarna kände nu att vi vill sälja våran sommarstuga. Man måste klippa gräset, ta hand om blommorna. Det finns så mycket att göra och vi orkar inte göra dessa sakerna. Planen var då istället att skaffa en husbil. Det skulle vara mycket lättare. Kunna resa överallt i Sverige och bara njuta av livet. Och dottern blev såklart nekad att köpa detta. Föräldrarna ville inte ha så mycket mer att göra med henne längre. De ville inte ha henne i sitt liv. Med tanke på att de var väldigt besvikna. De hade blivit utnyttjade många gånger förut och de ville helst ta avstånd ifrån henne. Och väl i testamentet så skulle Johanna inte få en enda krona. Hon har ju fått hur mycket pengar som helst under alla dessa åren och därför kände ju föräldrarna att hon har redan fått sin andel utav pengarna. Detta accepterade
reagerade Johanna inte överhuvudtaget, utan blev fruktansvärt arg på grund av detta. Och nu sa hon till sin pojkvän Mohammed att jag vill att du ska få mina föräldrar att försvinna härifrån. De ska inte existera längre. Mohammed sa ju till henne att jag vill inte göra detta, gör det själv, men jag tänker inte göra det. Och vid denna tidpunkten hade Mohammed börjat ta droger återigen. Han hade varit ren ett bra tag, men började ta droger igen tyvärr. Det är väldigt lätt att falla tillbaka till droger, det är väldigt många som gör det. Och nu när han var drogpåverkad så visste Johanna om att nu är det mycket lättare att manipulera honom till att få det jag vill att han ska göra. Kanske var det så att hon erbjöd honom att du kan få så många droger du vill hela livet ut om du gör denna saken åt mig. Fastän hon tjatade om och om igen så sa Mohammed bara att nej men jag tänker inte göra det. Sluta tjata, jag vill inte göra det. Jag är inte sån person. Och detta var ju då sanningen ifrån Mohammed, om vi säger så. Hans synvinkel på det hela. Johanna visste om att okej, han kommer inte göra det. Då får jag tvinga honom till att göra detta. En kväll så ber Johanna att Mohammed ska följa med ut en sväng till hennes kontor. Och där byter de till en annan bil, kör sen vidare till stugan som föräldrarna hade. Mohammed förstod ju direkt vad hon hade i åtanke och försökte säga om och om igen att nej men jag tänker inte göra det. Snälla, kan du bara vända om hem igen. Samtidigt så visste han ju också om att om jag inte gör det här, då blir det jag som blir ett offer istället och blir ju såklart väldigt rädd. Och detta är ju som sagt hans ord, hur han kände och vad han då sa till henne. Paret kör i alla fall sakta på vägen dit, kollar mot huset så att inga lampor är tända och parkerar en bit ifrån stugan. När bilen väl har stannat så vänder sig Johanna mot honom och säger då att du får vänta tills det är helt släckt där inne. Sen ska du gå in i huset, ingen ska vara vaken, inga vittnen ska finnas kvar. Så innan du går in i detta huset måste du vara 100% säker på att ingen är vaken. Dock så finns det en sak som händer denna kvällen som ingen utav dem visste om, som kommer ha en stor roll i denna historien. Men det kommer jag också såklart berätta om snart. Båda två väljer i alla fall att sitta kvar i bilen och vänta tills det är helt släckt i huset. När det väl blir mörkt så får Mohammed en annan tröja att ta på sig. I och med skulle det komma röd färg på den så kan vi elda upp den senare. Får även svarta handskar som inte lämnar något DNA och även en kniv. Och han försöker återigen en sista gång att säga att snälla, kan vi inte bara vända om och åka hem? Fast Johanna tittar bara på honom och säger att gå ut ur bilen nu. Mohammed tar då ett djupt andetag, hoppar ut ur bilen och börjar vandra mot stugan. Väl i stugan tittar han in i fönstren för att se så att ingen är vaken. Går sen in genom dörren då föräldrarna hade glömt att låsa den. Vandrar sen upp för trapporna för att det inte skulle knarra i trappen. Mohammed stannar sen utanför sovrumsdörren och tittar mot föräldrarna ett väldigt bra tag. För att då vara säker på att båda två verkligen sover. Funderar även på att sticka därifrån och säger till Johanna att det är klart nu sticker vi härifrån. Och sen då flyr från landet och försvinna från Johanna. Dock så visste han om att det finns ett problem som gör att jag kan inte flyga från landet. Så jag måste göra det här. Han går då in i rummet, sätter sig på Göran och får honom att gå över till andra sidan. Samtidigt som detta händer så vaknar Anki upp också och förstår inte riktigt vad är det som händer. Med tanke på att hon är nyvaken, ganska yr och det är svårt att se vad är det som händer egentligen. Men kan ju se att det är någon som sitter på min man. När Mohammed märker att hon också är vaken får hon ett par smällar. Anki blir ju så pass rädd till slut att hon bara svimmar av. Och då passar han på att sticka därifrån, hoppa in i bilen och ber Johanna att köra så fort det bara går. Paret kör senare till en bro och kastar kniven i ån som då finns där för att då gömma bevisen. Kör senare till kontoret för att de ska byta till en annan bil och Mohammed är den som ska gå in i kontoret och lämna tillbaka nycklarna. Medan han gör det passar Johanna på att sticka därifrån och lämna honom där helt ensam. För jag antar att hennes plan var att säga att Mohammed var inte hemma denna kvällen, jag var hemma men inte han. Och jag berättade ju innan att det fanns en sak som hände som ingen utav dem visste om när de då var vid stugan. Medans paret då var vid huset hade en granne gått på vägen en bit bort och sett bilen och såg ju också att det sitter 2 stycken i denna bilen. Och kunde ju även såklart se vad det var för sorts bil som var parkerad där. I och med det var inte så många bilar som körde där och blev såklart nyfiken på vem är det som är här? Samtidigt som Mohammed då gick hem vaknade Anki upp, ringde direkt till polisen och berättade vad det var som hade hänt. I alla fall det hon kunde förklara. Hon svimmade ju av, det var ganska mörkt, det var svårt att förklara. Men berättade ju också om vilka skador hon hade också på kroppen.
då blev ju hon den huvudmisstänkta från första början. För det fanns ju ingen annan i huset. Det ligger ganska långt ut där det inte finns så många andra hus. Och då är det såklart att polisen tror att det var hon som hade gjort det. Under förhören så berättar ju Anki till poliserna flera gånger om att det måste vara min dotter som ligger bakom det här. Och förklarar då hur hon har varit som person, vad som hände hennes ex och så vidare. Sen är ju saken den att finns det några bevis som är så pass starka att paret kommer att åka fast. Och det finns en hel del saker också som inte många andra pratat om förut som jag ska berätta till dig. Medans mamman då förhör så går ju polisen hem till Johanna och berättar att din pappa har tyvärr gått bort och alla de sakerna som poliserna gör. När polisen väl har gått därifrån är hon rosenrasande på Mohammed och säger att varför är min mamma fortfarande kvar? Varför försvann inte hon också? Du skulle ta koll på båda mina föräldrar. Och det gjorde ju så att det blev ett väldigt stort bråk i hemmet. Men det lugnade ner sig ganska snabbt med tanke på att ingen av dem hade blivit gripna och de var säkra på att vi kommer att gå fria ifrån det här. Vi har gjort det perfekt. Dock så höll denna idén bara ett par dagar. För sen kom ju poliserna hem till Johanna för att förhöra henne också. De hade ju lyssnat på hennes mamma vad hon hade sagt. Under förhöret i lägenheten gråter hon, är helt förtvivlad och säger att ni måste hitta den som har gjort detta. Jag är så ledsen, jag älskade min pappa, jag har inte gjort det här och så vidare. Och försöker till och med peka fingret åt Mohammed och säga att han var inte hemma under denna kvällen. Det är han som har gjort det här troligen. Men han blev ju lämnad och skulle då gå hem. På vägen hem så gick han till en bankomat, hade hennes kort och tog då ut pengar. Jag vet inte om det var så att han skulle få pengar för att då göra det här. Då han tog ut pengar så finns det ju bevis på att han var ute denna kvällen när detta väl hade hänt. I alla fall när poliserna har gått därifrån så vänder sig Johanna mot Mohammed och säger att visst är jag en duktig skådespelare. Och torkar då väck tårarna från kinden och ler på ett väldigt onaturligt sätt. Och såklart så hade Johanna redan tänkt ut nästa steg för att då visa att jag är oskyldig till det här. Men just den biten var inte speciellt smart om vi säger så. Planen var det som så här att hon gick till en affär, köpte en ny mobil och skickade sms till sin egna mobil. Alltså då hot-sms. För när hon fått dessa smsen kan hon visa det till polisen och visa att jag är oskyldig, jag har inte gjort någonting. I smsen stod det då saker som att snart är det din tur. Dina föräldrar är klara. Nästa gång kommer vi hem till dig. Om man då ska förklara smsen på ett finare sätt. Hon var ju väldigt dum med just dessa sakerna när hon visade det till poliserna. De kan ju se vart smsen skickades ifrån och kunde se att smsen skickades i samma rum där hennes mobil låg. Och förstod ju att det är hon som har skickat smsen. Hennes försvar till det här var ju att det var ju bara på skoj. Jag och mina vänner brukar skoja så med varandra. Polisen tyckte ju inte att vad är det som är roligt med det här? Detta är ju bara sjukt. Varför gör du en sån grej och säger att det är skämt? Du vet ju vad som har hänt din pappa liksom. Efter detta blev det ju fler förhör med Johanna och hon nekar precis alltihopa. Samma sak med Mohammed. Han säger att nej men jag vet ingenting, jag har inte gjort någonting. Dock så blir ju bevisen starkare och starkare ju mer poliserna undersöker detta. Saker som att man kunde hitta DNA från Göran i bilen som då ägdes utav Johanna, den som då fanns på kontoret. Men bevisen var inte så pass starka än att de kunde stanna kvar i häktet mer än ett par dagar och därför kunde de ju också gå därifrån efter ett par dagar. Efter de då hade kommit ut från häktet försökte de fly utomlands men blev gripna på Arlanda. Och då visste ju poliserna om att vi måste vara på rätt spår. Varför skulle någon vilja fly utomlands om man nu är oskyldig? Och återigen blir det häktet, men de kommer ut igen. Och denna gången så kunde de inte bli nekade att resa utomlands i och med att det inte fanns så starka bevis. Och det som är väldigt smart utav poliserna var att de buggade Johannas bil. I och med de visste om att de kanske försäger sig när de sitter i denna bilen och kör rundor. Och paret väljer då att prata helt öppet till denna bilen att vi är oskyldiga, vi kommer aldrig åka fast, vi behöver bara vara tysta under förhören så kommer vi aldrig gripas, jag lovar det. Utan de var 100% säkra på att vi kommer inte åka fast. Vi måste neka, förstår du? Så fort vi har gift oss då kan vi dra utomlands, förstår du? Värsta kriminella liksom.
Däremot så finns det en sak som händer som gör att dessa 2 personerna kommer att bli gripna. Du kan gissa redan nu vad du tror det är, sen kan du se om du hade rätt. Men innan de blev gripna så ville paret i alla fall slippa all stress i Sverige, så Johanna valde då att resa till Thailand i några veckor, och Mohammed kunde ju inte följa med då han varken hade pass eller ID, utan fick smyga sig in i Norge istället och stanna där. Det var ju därför han också kände i huset att jag kan inte flyga från Sverige. Jag har varken ID-kort eller pass, jag kommer inte komma undan från Johanna. Efter någon vecka i Thailand åkte också Johanna till Norge för att då träffa honom och hade då bestämt sig för att vi stannar här, vi åker inte tillbaka till Sverige igen. Vi måste fly till något annat land senare och då fixa ett pass till dig. Sen var det så att den svenska och norska polisen samarbetade med varandra. Medan paret då var i Norge så höll de koll på dem för att se så att de inte skulle kunna fly. Och därför blev de ju också gripna en dag efter Johanna hade kommit till Norge för att de inte skulle kunna fly. Under de sista förhören så nekar Johanna hela tiden, jag har inte gjort någonting, försöker återigen kasta sin egna familj under bussen. Att det är min dotter som har gjort det här, grip henne. Det är min mamma som har gjort det här, fattar ni inte det? Och så vidare. Medan Mohammed började känna skuldkänslor, han ville ju inte göra det från början och kände att skitsamma. Han erkänner alltihopa och säger att det var jag som gjorde det och berättar precis hur allting gick till. Efter många långa förhör så fick man äntligen alla bevis som behövdes för att sätta dit bägge två. Straffet för Mohammed var då 14 års fängelse och kommer bli hemskickad till sitt hemland när tiden väl är ute. Och Johanna har livstidsfängelse och sitter just nu i Ystad här nere i Skåne. Och jag sa ju innan att hon kontaktade Joakim Lundell för att hon ska kunna bli fri från detta. Att hon då ska verka vara oskyldig. Hon vill att Jocke ska göra en film om henne som hon då kan vrida och vända för att det ska verka som att hon är oskyldig. Såklart så säger han ju att nej, jag tänker absolut inte göra detta. Han vet mycket väl om vad hon har gjort och tänker absolut inte hjälpa henne. Och jag beklagar sorgen till familj och vänner som behövt vara med om en sån här sak. Jag kan inte ens tänka mig vad ni har gått igenom. Och tack så hemskt mycket för att du tittade hela vägen hit. Hjälper min kanal att växa. Ju längre man tittar, ju längre hjälper det min kanal att växa. Och ge gärna en tumme upp. Du kan alltid ta bort den om du skulle ångra dig. Och jag vet om att du har suttit idag och övertänkt många saker. Tänk på det gamla. Tänk på många saker som oroar dig. Men jag lovar dig att allting kommer att bli bra. Även om det går 1 år, 2 år så kommer det bli bra till slut. Livet kommer alltid gå upp och ner. Men när du väl har de bra stunderna så försök ta tillvara på det. Försök inte att tänka på framtiden, vad som har hänt innan, utan försök att njut när du väl mår bra. Men du får ha det så bra. Sköt om dig. Tja!